I Djurgårdens klubbförråd hittar vi marknadschefen Peter Wallin. Är det någon sensationell comeback på gång? Alltså nej, jag har ju insikt i mitt liv. Alltså jag har insett att min hockeykarriär är slut. Så att Robban kan känna sig lugn. Så är det. Du Peter, vi ska prata om lite annat, för det finns ju ett stort hockeyliv utanför rinken också. Det verkar som att hockeysäsongen i Stockholm börjar lite senare publikt och uppmärksamhetsmässigt här i stan. Ja, det har ju varit så senaste åren att det är svårt att få folk att tända till med hockeyn i september. Även om vi har lyckats mycket, mycket bättre i år. Vi hade vår inledningsmatch, var klart mycket mer folk än vad vi haft tidigare år. Och totalt sett så ligger vi alltså 21% över fjolårets siffror när det gäller publik i arena. Det tände till som vanligt då i december. Djurgården tände till i december förra året och gör det fortfarande. Allting, vad beror detta på? Alltså dels så måste man berömma laget som spelar en kul hockey och de gör ett jobb varje kväll. Sen är det ju viktigt att vissa profiler kliver fram och gör det här lilla extra. Vi har Lindner som jag tycker under hösten har liksom stått för bjudning på båda håll i för sig. Men är ju en härlig kreativ spelare. Och sen då när Espen dyker upp här så blir det naturligtvis hås runt det hela. Och det är viktigt för oss att ha profiler. Att bjuda på sig själv och bjuda på profiler är viktigt också. Vad är dina reaktioner från både publik och från partners? Alltså inramning, folk drar folk. Ja. Det är jätteviktigt att få den här inramningen runt matcher där man sitter och trivs och man tycker att det är häftigt att vara där. Och den här matchen när klacken hälsade Espen välkommen tillbaka, det är ju helt fantastiskt. Och jag tycker att vi känner en tilltro till publiken och det börjar liksom bli lite ringa på vattnet. Så att, ja, det här blir en spännande vår tycker jag. Jag tycker att det snackas hockey och det hörs av sig mycket mer till Djurgården hockey nu på senare tid. Ja, det ringer folk som kanske inte har varit på hockey på flera år som säger att nu det känns spännande, det kittar lite grann. Och det här har ju med trender också att göra. Så att jag hoppas att vi känns spännande framöver. Jag tror liksom lite nya tröjor, det var heta diskussioner under vår och sommaren på vår hemsida om flammor och hit och dit. Då. Jag tycker vi fick till rätt häftig tröja och vi ser i vår souvenirförsäljning att grejerna med flammor säljs väldigt bra. Alltså. Hur viktigt är det att bjuda på sådana här nyheter i kollektion och annat? Man måste ju förnya sig, även om hela tiden är logotypen som är klassisk och den följer med. Så måste man ju piffa till det lite grann. Alltså det är ju trender ute i samhället och vi måste försöka hänga med. Jag tror att vi har varit lite konservativa och vågar inte riktigt. Så att det känns som att vi är på rätt väg. Har vi något nytt inför framtida säsonger? Ja, alltså vi har ju den här säsongen är ju liksom att avsluta med ett SM-guld som vi tar avstamp inför nästa säsong. Och där faktiskt redan nu så ligger ett preliminärt spelprogram. Och vi kan börja planera om vilka arenor vi ska spela och vi har bland annat mera lördagsmatcher hemma som känns spännande. Och sen, ja, det är eventuella NHL-lockouter och så vidare. Va? Så att, ja, det är nästa vår och nästa höst känns jävligt spännande från marknadens sida. Framtiden är spännande, Djurgården är alltid spännande. Ja, det händer grejer va. Och sen när media skriver om det, det kanske är viktigast av allt. Alltså pulsen där och vi ska nog vara lite så att vi märks emellanåt. Och det tycker vi har gjort senaste veckan. Det märks. Ja, precis. Det är väl underbart. Så är det. Tack Peter, vi hörs. Tack så mycket.